Vi vill inte analysera, men jag hade en bättre armé, jag hade optat kompen bättre. Jag tror inte vi kunde ha vunnit idag. Tyvärr. Det verkar bra humör, men det känns ändå som att du gått ur känslan lite. Det var lite mer upprörd innan. Jag är mest uppgiven nu faktiskt. Jag måste skita den här jävla hobbyn eller något. Det är ju riktigt dålig match. Ja, jag har haft två riktigt dåliga matcher på raken faktiskt. Jag slaktade av dig sist. Så att, ja. Det är ju tur att man är en opartisk spelledare i kampanjen. Som inte kommer att påverka Fredrik Jonas på något sätt.